Råttorna i muren. Den var så obetydlig att den mycket väl kunde ha undgått att bli observerad. Jag befann mig i en byggnad som var helt nybyggd, med undantag för murarna, och omgavs av tjänstefolk. Så all fruktan, trots platsen, borde ju egentligen varit absurd. Det här var den 22 juli. Då inträffade den första händelse som, även om den då inte tillmättes någon betydelse, intar andra proportioner i ljuset av vad som senare hände. Vad jag efteråt minns, det var helt enkelt det att min gamla katt, Nigger Man, vars lynne jag kände så väl, var orolig, rastlös på ett sätt. Ja, det stämde inte överens med hans läggning. Han rusade fram och tillbaka mellan rummen, nosade hela tiden längs de väggar som bildade delar av den ursprungliga byggnaden. Jag är helt medveten om att det låter banalt, men det var så, det är fakta. Och följande dag så kom en av tjänarna och klagade över den oro som spritt sig bland alla katterna i huset. Han kom in till mitt arbetsrum, knackade på ett högt rum på andra våningen med kryssvalv, svarta ekpaneler, ett tredelat gotiskt fönster som vet ut mot Kalkstenklippan och den öde dalen. Och redan med hans, alltså tjänaren, tala, såg jag Nigger Man, alltså min katt, svarta kropp, smyga längs den västra väggen, krafsande på de nya panelerna som täckte den uråldriga stenmuren. Jag sa till honom att någon egendomlig lukt eller utdunstning måste komma från den gamla muren. Det var ingenting som människan kunde uppfatta, men som kattens känsliga luktorgan uppfattade, trots den nya träväggen. Och jag var helt övertygad om det här. Och när mannen föreslog att det kunde vara råttor eller möss, nej, då framhöll jag att det hade ju inte funnits råttor i huset på 300 år och att man knappast kunde hitta åkersorkar inom de här murarna. När jag på kvällen hälsade jag på hos Captain Norrien, mina vänner, som bodde i närheten, och han försäkrade att nej, det är helt otänkbart. Att åkersorkar på det här plötsliga, exempellösa sättet skulle översvämma byggnaden. Ja, och den natten gick jag som vanligt upp till den västliga tornkammaren, där jag hade mitt sovrum. Det var ett rum som förbands med arbetsrummet med en stentrappa och en kort korridor. Den förra delvis gammal, den senare helt och hållet återuppbyggd. Rummet var, hur ska jag säga, cirkelrunt, ja. Mycket högt i taket utan paneler, dekorerat med gobelänger som jag själv hade valt i London. Efter att ha konstaterat att Nigger Man var med mig stängde jag den tunga gotiska dörren, gick till sängs i ljuset från den elektriska lampan som skickligt maskerats med, ja, så det såg ut som ett stearinljus, alltså lampan. Slutligen så knäppte jag av det här ljuset, sjönk ner i den skulpterade himmelsängen med min katt liggande på sin vanliga plats vid mina fötter. Jag hade inte dragit för gardinerna och såg nu ut genom det smala norrfönster som var placerat mitt emot mig. Vackert var det. Det fanns en svag aning av morgonrodnad på himlen, och fönstrets ornamenteringar, de stod i en sån behaglig siluett mot skyn. Jag måste väl ha somnat in ganska snabbt, för jag minns bara en stark känsla av att ha väckts från egendomliga drömmar när min katt
med ett språng lämna sin plats. Vad är det här? Jag såg honom i det svaga morgonljuset med huvudet framsträckt, framtassarna mot mina vrister och bakbenen sträckta bakåt. Och han tittade uppmärksamt mot en punkt något väster om fönstret. En punkt som tycktes mig inte märklig på något sätt, men mot vilken jag nu riktar hela min uppmärksamhet. Och när jag nu granskade platsen förstod jag att Nigerman inte var upprörd utan skäl. Jag vet inte om gobelängen rörde sig. Jag tror det. I alla fall så tyckte jag den rörde sig obetydligt. Men jag kan svära på att jag bakom den, alltså bakom gobelängen, hörde ett svagt, distinkt, trippande ljud som tycktes härröra från möss eller råttor. Och ögonblicket därefter hade katten kastat sig upp på gobelängen, rivit ner den med sin kroppstyngd, friläggande en uråldrig, fuktig stenmur, här och var reparerad och utan ett enda spår av några råttor. Och katten, alltså Nigerman, han rusade fram och tillbaka framför den här delen av väggen mens han slet i den nedfallna gobelängen och flera gånger tycktes tränga ner en tass mellan muren och ekgolvet. Ja, han fann ju ingenting. Och efter en stund återvände han trött i sin plats vid sängens fotände. Jag låg bara och tittade på honom. Jag hade inte rört mig. Men jag kunde inte sova mer på hela natten. Och på morgonen frågade jag ut alla tjänarna och fann att ingen av dem hade lagt märke till något ovanligt, med undantag av kockan, som mindes en katt som hade legat i hennes fönster. Katten hade väckt kockan med sina tjut. Ja, tjut, sa hon, någon gång på natten, och sen störtat ut genom den öppna dörren nerför trappan. Det var ju konstigt. Jag slöade under den större delen av dagen, hälsade på eftermiddagen återigen på hos kapten Norris. Och han blev ytterst intresserad av det jag berättade. De här egendomliga händelserna, så obetydliga men ändå så mystifierande, de tilltalade hans sinne för det ovanliga och kom honom att dra sig till minnes en hel del lokala spökhistorier. Ja, vi var djupt förvånade över förekomsten av råttor. Och Norris lånade mig några råttfällor, mögeljus, som jag efter min återkomst lät tjänarna placera ut på lämpliga platser. Jag var mycket, mycket sömnig. Jag gick tidigt till sängs. Men vad konstigt. Hela natten plågades jag av ohyggliga drömmar. Och så väcktes jag häftigt när Nigerman, som sin vana trogen hade sovit vid mina fötter, rörde på sig. Den här gången behövde jag inte tveka om skälet till hans väsningar och fräsningar eller till den skräck som fick honom att pressa in klorna i mitt ben. För rummets alla väggar, ja, de sprutade ut vämjeliga ljud. Det var vidriga, krälande ljud av uthungrade, jättelika råttor. Det fanns ingen morgonrodnad nu som kunde lysa upp gobelängen som hade hängt upp på sin plats. Men jag var inte så rädd att jag inte vågade tända ljuset. Och när glödlamporna flammade upp såg jag hur hela den här gobelängklädda väggen skakade. Hela väggen stod skakad på ett förfärligt sätt. Och kom det något säregna broderierna att tråda en egendomlig dödsdans. Rörelserna upphörde nästan omedelbart tillsammans med ljudet. Jag störtade upp ur sängen, körde in det långa handtaget till ett glödfat i gobelängen, lyfte upp en sektion av den för att se vad som dolde sig där bakom. Och jag fann ingenting annat än den här stenmuren. Och till och med katten hade förlorat vittringen av det övernaturliga. Och när jag sen undersökte den här råttfällan som jag hade placerat i rummet fann jag att den hade utlösts. Men inget utvisade
var som hade fångats och flytt. Jag kunde ju inte tänka på sova längre. Jag tände ett ljus, gick ut i korridoren i riktning mot trappan som ledde ner till mitt arbetsrum med en niggerman tätt efter mig. Och innan vi hunnit fram till trappan, då störtade han, alltså katten, sig förbi mig, flög ner för de här uråldriga trappstegen. Och när jag själv följde honom hörde jag plötsligt ljud i rummet under mig. Och det var ljud som jag... Nej, det kunde jag inte missta mig på. De här ekpanelade väggarna... Det var vidrigt. De var fyllda av pipande, krafsande råttor. Och stackars nigger, men han rusade omkring jäsande av den jäckade jägarens vrede. Jag tände ju ljuset i rummet, men oljudet fortsatte utan att försvagas. Råttorna, de fortsatte sin vandring med sån våldsamhet att jag slutligen kunde avgöra förflyttningens riktning. Den ofattbara mängden av djur de var sysselsatt med en fantastisk förflyttning från en väldig höjd till någon plats som befann sig någonstans långt, långt, långt under mig. Jag hörde nu steg i korridoren. Ögonblicket därefter slogs dörren upp av två tjänare. De genomsökte byggnaden på jakt efter det som hade störtat alla katterna i fräsande panik och drivit dem handlöst ner för trapporna tills de skrikande satt sig framför den här låsta dörren till den nedersta källarvåningen. Jag frågade dem om de hade hört råttorna, men de svarade nekande. Och när jag skulle fästa deras uppmärksamhet på det oljud som kom från väggpanelerna upptäckte jag att... Konstigt. Ljudet hade upphört. Ja, det här var egendomligt. Jag gick ner till den nedersta källan tillsammans med de två män, men jag fann att katterna redan hade försvunnit. Jag beslöt mig för att sen undersöka kryptan där under, men för ögonblicket nöjde jag mig att kontrollera fällorna. Ja, alla fällorna hade utlösts, men det fanns inte råttor i någon av dem. Och då förstår jag att ingen annan än jag och katterna hade hört råttorna. Och jag satt i mitt arbetsrum till morgonen, försjunken i djupa tankar och återkallande i minnet alla de berättelser jag hade hört om den här byggnaden där jag nu bodde. Ja, dödstrött somnade jag in på förmiddagen. Sen på eftermiddagen ringde jag till kapten Norrie. Han kom och hjälpte mig undersöka den nedersta källarvåningen. Nej, vi fann absolut ingenting oväntat. Men vi kunde ju inte återhålla en rysning vid tanken på att alla de här fantastiska valven, det var otroliga valv där nere, de var byggda av romare. Jag menar, varenda lågt valv, varenda massiv pelare var romersk. Det är inte de här klumpiga saxernas usla romanska stil, utan kejsarnas stränga harmoniska klassiska stil. Väggarna, de överflödade dessutom av inskriptioner, fragment som P-gita, prop, tem, dona. Ja, det var fullständigt fantastiska skrifter. Man blir alldeles häpen när man stod och tittar på dem. Och vi försökte, Norrie och jag, i ljuset från lyktorna tyda de här egendomliga, nästan utplånade tecknen. Men vi kunde inte, vi förstod ingenting. Vi kom ihåg att ett tecken ett slags strålförsedd sol av experterna ansågs tyda på ett icke-romerskt ursprung, vilket i sin tur tydde på att de här altarna
helt enkelt hade övertagits av de romerska prästerna från något äldre tempel som legat på samma plats. Och på ett av de här stenblocken fanns, ja, bruna fläckar som kom mig att undra. Och det fanns tecken som tydde på eld någon gång. Antagligen brännoffer. Sådan var den krypta vid vars dörr katten hade skrikit och i vilken Norris och jag nu beslöt att tillbringa natten. Vi bad tjänarna komma ner med sängkläder och Niggerman släpptes in lika mycket som en hjälp, som sällskap. Och vi beslöt oss för att hålla den stora ekdörren ordentligt stängt. Och när det var gjort, la vi oss utan att släcka lyktorna för att invänta vad som nu skulle kunna ske. Den här kryptan låg långt under byggnaden och utan tvivel djupt ner i den kalkstensklippa som vette ut mot den öde dalen. Jag betvivlade inte att de krafsande oförklarliga råttorna hade varit på väg hit. Men varför? Jag förstod inte. Jag visste inte varför. Mens vi låg där och väntade blandades min vaka med hemska, diffusa drömmar. Igen. Och igen väcktes jag av kattens oroliga rörelser vid mina fötter. Ja, de här drömmarna, jag måste väl berätta dem. De var långt ifrån behagliga, snarare av samma ohyggliga slag som jag föregående natt. Jag ska berätta dem för er. Jag återsåg den dunkla grottan med en svinaherde. Med onämnbara svampiga djur hade han. Och de låg där och vältrade sig i smutsen. Jag rullade runt. Och när jag betraktade de här svinen, djuren får jag väl säga, så tycktes de mig tydligare, närmare. De var så tydliga så jag kunde se anletsdragen. Och jag såg närmare på ett av djuren. Och då skrek jag till. Och jag vaknade av mitt eget skrik. Så Niggerman hoppade bort. Medan Captain Norris, som inte hade sovit, han började skratta. Norris skulle kanske ha skrattat mer. Eller mindre, vad vet jag. Om han hade vetat vad som hade fått mig att skrika. Men det kommer jag inte ihåg själv. Jo, jag gjorde det. Långt senare. För den yttersta fasan skänker ofta minnet en barmhärtig förlamning. Och Norris han väckte mig när det började. Jag rycktes återigen från den här förfärliga drömmen av hans försiktiga skakning och hans uppmaning att lyssna på katterna. Det fanns en hel del nu att lyssna till i rummet. För utanför den stängda dörren klöste och skrek katterna. Ja, mens Niggerman, utan att bry sig om sina släktingar utanför, rusade runt. Han sprang runt hela rummet. Ja, runt, längs stenmurarna. Varifrån jag hörde samma ljud av springande råttor som hade stört mig föregående natt. Nu kände jag fasan som något. För det här det var något som jag inte kunde förklara på något naturligt sätt. Om de här råttorna hade sin hemvist i ett vansinne som jag delade med katterna, ja, då måste de ju kravla och gräva sig fram inne i de här romerska murarna som jag hade trott var av massiv kalksten. Men även om så vore, var det inte mindre ohyggligt. För om ljudet verkligen härrörde från levande djur, varför hörde inte Norris bullret? Varför uppmanade han mig att se på Niggerman och lyssna till katterna utanför? När jag hade lyckats säga honom, ja, så redigt jag nu kunde för jag var alldeles förstörd, vad jag tyckte mig höra, uppfattade jag det sista svaga ljudet av springande fötter. Vilka hade försvunnit
ännu längre ner. Långt under den här djupaste källaren, ända tills det föreföll som om hela klippan under mina fötter var fylld av flyende, pipande råttor. Nej, Norris, han var väl inte så misstrogen som jag hade fruktat. Tvärtom tycktes mina ord ha gjort ett intryck, ett djupt intryck på honom. Han fäste min uppmärksamhet på att katterna utanför dörren hade lugnat ner sig, som om de hade gett upp tanken på att fånga råttor, medan Niggerman i ett anfall av förnyad aktivitet klöste runt kanterna av det stora stenaltaret i rummets centrum, vilket befann sig närmare Norris bädd än min. Min skräck för det okända hade nu stegrats ytterligare. Något häpnadsväckande hade hänt. Och jag såg att Captain Norris, ja, han var något yngre än jag, mer balanserad, sannolikt mer praktiskt inriktad än jag. Han var lika påverkad nu som jag. Kanske till följd av hans nära och livslånga kontakt med de lokala legenderna. För ögonblicket kunde vi inte göra annat än observera den gamla svarta katten när han med avtagande, likväl krampaktig iver, klöste vid altarets bas och då och då så upp mot mig hjälplöst och jamade på ett vädjande sätt som han brukar när han ville att jag skulle göra honom någon speciell tjänst. Norris gick fram till altaret, lyste med lyktan upp den plats där Niggerman hade klöst och sen föll han tyst ner på knä. Skrapade försiktigt bort sekelgamla lavar som växte där stenblocket vilade mot golvet. Han fann ingenting och var på väg att ge upp försöket när jag la märke till en vardaglig detalj som kom mig att rysa till. Jag påpekade för honom och vi betraktade gemensamt fascinerande upptäcktens nästan omärkliga yttring. Det var bara det att lågan i lyktan som placerades in till altaret fladdrade svagt men otvetydigt i en luftström som den tidigare inte hade utsatts för och som kom från springan mellan golvet och altaret där Norris hade skrapat bort laven. Återstoden av natt den tillbringade vi i det klart upplysta arbetsrummet och vi diskuterade nervöst vad skulle vi ta oss till härnäst. Upptäckten att under den här förbannade byggnaden låg ett valv som befann sig under de nedersta kända romerska byggnadsverken. Ett valv som 300 århundradens byggnadsforskare inte känt till. Det skulle ha varit nog för att väcka vårt intresse även utan de här skrämmande omständigheterna. Nu blev intresset tvåfaldigt. Vi tvekade inte längre om vi skulle sluta undersökningen och i vidskeplig försiktighet överge platsen eller om vi skulle tillfredsställa vår äventyrslusta och trotsa de okända faror som kanske väntar oss nere i de obekanta djupen. På morgonen hade vi nått fram till en kompromiss och vi beslöt oss för att resa till London, samla en grupp arkeologer och vetenskapsmän som var mäktiga att lösa det här mysteriet. Jag kanske ska nämna att vi lämnade källarvarvet fåfängt. Sen vi fåfängt försökt flytta det här stora altaret, ni vet, som stod mitt i centrum, som vi nu förstod att det var nedgången till en avgrund fylld av namnlös skräck. För vi tänkte att klokare män än vi måste ju finna en metod att öppna den här nedgången. Under loppet av många dagar i London framlade kapten Norris och jag våra fakta, våra gissningar, hopsamlade legender för 5 framstående experter. Allesammans män som skulle hemlighålla varje slags upptäckt rörande min familj som undersökningarna kunde leda fram till. Ingen av dem här hånade oss, tvärtom. Vi fann dem var mycket intresserade, vi fann dem välvilliga.
Ja, jag behöver väl inte namnge dem allesammans. Så när vi dagen därpå reste till Manchester, då kände jag, jag vet inte när jag satt på färg, jag kände mig stå på randen till något fasansfullt. Vi kom fram på kvällen den 7 augusti och tjänarna, de försäkrade mig att inget ovanligt hade hänt. Katterna, ja till och med Nigerman, hade varit helt lugna. Inte en enda råttfälla hade utlösts i hela huset. Och vi skulle då påbörja undersökningarna nästa dag. Och i väntan på det här tillade jag alla mina gäster utvalda rum. Jag gick själv till sängs i min tornkammare, där cirkelrunda rummet med Nigerman vid mina fötter. Och när jag vaknade var det ljusan dag under mig, hörde jag husets vanliga ljud. Råttorna, antingen de nu var spöken eller levande, hade inte stört mig. Nigerman sov. Och jag, när jag gick ner, fann jag att samma lugn rådde överallt. Ja. Allt var färdigt. Och följande natt, jag vet inte hur jag ska berätta det här, klockan 11 på natten, gick hela vår grupp, det var nu 7 män, vid bärande elektriska lyktor, grävverktyg ner i den nedersta källaren och låste dörren bakom oss. Nigerman var med oss. Forskarna fann inga skäl till att försmå hans känslighet och de var i själva verket angelägna om att han nu skulle vara på den plats för den händelse att det egendomliga råttfenomenet skulle upprepas. Vi kastade en hastig blick på de romerska inskriptionerna, de okända tecknen som jag berättade om på altarna. Alla av de här lärda herrarna kände till dem. Och nu stod vi inför en ohygglig syn som skulle ha övermannat oss om vi inte hade varit förberedda. För en nästan kvadratisk öppning i golvet ledde ner till en stentrappa. Jag kanske ska säga att det var Sir William Brinton som hade lyckats öppna eller lyfta huvudaltaret, ni minns där på mitten av golvet. Och den här trappan, ja det var inte mycket mer än ett sluttande plan. Men i trappan låg en förfärlig samling mänskliga eller halvmänskliga ben. De som bibehöll skelettets former låg i ställningar som tydde på panisk skräck. Samtliga ben, de var täckta av märken efter råttänder. Och ja, skallarnas form tydde på att deras ägare varit idioter, kretiner eller primitiva halvapor. Det här ohyggligt bemängda trappstegen ledde ner genom en gång som tycktes ha huggits direkt ut ur klippan och som ledde en luftström upp mot oss. Den här luftströmmen, det var inte en plötslig illaluktande stöt som från ett slutet valv, utan en smal, ganska frisk bris. Vi stannade inte länge i öppningen, utan vi började alla ta oss stapplande ner för trappan. Det var under den här nedstigningen som samma Sir William konstaterade att gången måste ha huggits upp nerifrån.
Jag måste hädan efter vara försiktig, välja mina ord med omsorg, det förstår jag. Efter att ha trängt oss ner några steg genom massan, för det var en oerhörd massa av ben, rengnagda ben, då såg vi ett ljussken framför oss. Det var inte något mystiskt skimmer utan ett diffust dagsljus som måste ha strömmat in genom okända sprickor i den klippa som vet ut mot den öre dalen. Ja, det var ju knappast förvånande att sådana sprickor hade undgått upptäckt, för dalen är inte bara obebodd utan klippväggen är också så hög och utskjutande att bara en luftseglare skulle kunna undersöka den noggrant. Efter ytterligare några steg, ja, jag försäkrar att vi tappade, bokstavligen talat, andan på grund av vad vi såg. Vi såg framför oss en halvskum grotta av enorm höjd. Ja, den sträckte sig långt, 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 långt bort. Längre bort än ögat kunde nå. Och det här var en underjordisk värld fylld av oändliga mysterier, ohyggliga antydningar. Där fanns byggnader eller andra arkitektoniska lämningar. I ett skräckslaget ögonkast såg jag en mängd gravhögar. Ja, en cirkel av monoliter, en låg romersk ruin. Men allt det här, det brydde jag mig inte om, för det ställdes i skuggan av den fasansfulla anblicken av marken. Metervis runt trappan sträckte sig ett vanvettigt virvar av människoben. Ja, ben, det är svårt att säga. Eller åtminstone ben som var lika mänskliga som det i trappan. Och de sträckte sig bort. Liksom ett skummande hav. En del var sönderfallna, men andra helt eller delvis igenkännliga som skelett. Och de låg hela tiden i ställningar som antydde en helvetisk skräck. Antingen var de i färd med att försvara sig, eller omfamnande andra skelett med kannibala åtbörder. Och när antropologen, Dr. Träsk, gjorde ett uppehåll för att undersöka skallarna fann han en degenererad samling som helt förvirrade honom. Större delen av dem befann sig på en lägre utvecklingsnivå än Piltdown-människan, men alla var definitivt mänskliga. Många var mer utvecklade och ett litet fåtal var väl högt utvecklad överlägsen art. Alla skeletten bar märken efter tänder. Större delen efter råttor, men vissa efter varelser i den halvmänskliga samlingen. Och blandat med dem fanns mängder av små råttben. Jag är förvånad över att någon av oss överlevde, behöll förståndet under den här ohyggliga natten. Ben, ben, ohyggliga ben, märken av tänder. Ja, varken Hoffman, Huysmans skulle ha kunnat frammana en mer vanvettigt, otrolig, mer motbjudande scen än den här halvskumma grottan som vi stapplade igenom. Var och en snubblande från upptäckt till upptäckt, mens vi försökte avhålla oss från att tänka på de händelser som måste ha inträffat här för 300, 1000, 2000, 10 000 år sedan. Det här var ju helvetets förgård! Och i ohyggligheterna, de stapplades på varann när vi började granska lämningarna. De fyrfota varelserna och deras två benta olycksbröder hade hållits inspärrade i avbalkningar av sten som de måste ha brutit sig ut ur i sista stadiet av hunger eller skräck för råttorna. Ja, det hade funnits stora horder av dem, tydligen uppfödda på de grönsaker vars lämningar kunde återfinnas som en slags giftig massa i botten på välja stenkister som var äldre än Rom. Nu visste jag varför mina förfäder hade haft så stora trädgårdar som jag alltid hade hört talas om i min ungdom. Men jag ville inte komma. Jag önskar att jag kunde glömma det. För jag behövde ju inte fråga mig vilket syfte man hade haft.
Jag gick in i en lång byggnad vars ekdörr hade brutit samman. Där inne fann jag en förfärlig rad. 10 murade celler med rostiga järngaller. Det fanns skelett i 3 av dem. Och på långfingret på ett av dem fann jag en gilding med mitt eller min familjevapen. Och under dem fanns en låg krypta fylld med kistor med prydligt ordnade ben. Under tiden hade doktor Träsk öppnat en av de förhistoriska gravhögarna och hämtat fram några skallar som var obetydligt mer mänskliga än gorillaskallar och var försedda med obeskrivliga tecken. Hela tiden, under hela den här tiden, så vandrade min katt oberört omkring. En gång såg jag honom ligga utsträckt på toppen av ett berg av ben. Utsträckt låg han på ben. Och jag undrade vilka hemligheter som vilade under hans gula ögon. Efter att ha sett några av de ohyggligheter som fanns på den här dunkelt upplysta platsen vände vi vår uppmärksamhet till de skenbart oändliga områden som inte upplystes av det ljus som trängde sig in genom sprickorna i klippväggen. Och jag får väl säga som tur är, så kommer vi aldrig att få veta vilka blinda stygiska världar som vilade bortom den plats som vi undersökte. För vi insåg att sådana hemligheter borde besparas hela mänskligheten. Men det fanns mer än nog att upptäcka på nära håll, för vi hade inte gått långt innan ljuset från lyktorna avslöjade de oändliga rader av hål i vilka råttorna hade festat, ända tills påfyllningen plötsligt upphörde. Och därigenom drev de uthungrade råttorna att kasta sig först över de levande, svältande hornorna, därefter strömma ut från slotten in i den här historiska orgen, död, förintelse, som bönderna aldrig ska glömma. Gud i himlen! De här svarta likhålen var fyllda av knäckta, rengnagda ben, krossade skallar, mardrömsklyftor fyllda till bredden. Ingen kan säga hur djupa de en gång varit. Och jag undrade vad som hänt med de råttor som under sitt sökande i det här mörkret störtade ner i fällorna. En gång halkade jag nästan ner i en ohygglig, gapande avgrund. Och jag upplevde ett ögonblicks överväldigande fasa. Jag måste ha gått försjunken i tankar ganska länge, för jag kunde inte upptäcka någon av mina följeslagare annat än den fettlagde kapten Norris. Sen hörde jag ett ljud från den bläcksvarta oändliga delen av grottan. Vad var det för ljud? Va? Jag tyckte mig känna igen det. Och sen såg jag min katt störta förbi mig in i mörkret som en bevingad egyptisk gud. Jag följde honom, för jag kunde ju inte missta mig på ljudet. Där var det samma ljud. Det kusliga ljudet från de nattfödda råttorna som alltid sökte efter nya fasor och som var fast besluten att leda mig vidare ner till de gapande grottor i jordens centrum, där den vansinnige, ansiktslöse guden Nyarlathotep blint vrålar i mörkret. Min lykta slocknade, men jag sprang. Jag sprang driven av en vansinnig ingivelse vidare. Jag hörde röster, rop, ekon, men överallt det här välde det ogudaktiga, lömska, prasslande ljudet från råttornas marsch fram. Det stegrades mjukt. Mjukt var det hela tiden. Som en stel, uppsvälld kropp. Mjukt, mjukt. Som den stiger upp mot ytan till en oljeflod som flyter fram
mot ett svart jäsande hav. Något stötte emot mig. Något mjukt, omfångsrikt. Det måste ha varit råttorna. Den halvflytande, formlösa massan som förtär de levande och de döda. Varför skulle inte råttorna äta på samma sätt mig som de äter förbjuden föda? Kriget måtte djävulen ta dem. Nej, det där feta svampaktiga tinget hade Edvard Norris ansikte. Ah, förbannelse, förbannelse. Guds stöd, ditt krök. Jag ska lära dig magnum opus. Magna mater! Dollars, dollars, ord! Ag, ag, ag! De påstår att det var vad jag sa när de efter 3 timmar fann mig i mörkret. Fann mig sittande hopkrupen i mörkret över katten Norris halvt förtärda kropp, medan min egen katt försökte slita upp min strupe. Allt är borta nu. Jag sitter ensam. Jag får inte träffa någon. De försöker hemlighålla större delen av uppgifterna om mitt förra hem. När jag talar om Captain Norrie anklagar de mig för ohyggliga gärningar. Men de måste ju veta att jag inte gjorde det. De måste veta att det var råttorna. Det var de här krälande, springande råttorna som aldrig låter mig sova, aldrig. De här jävulska råttorna som rusar förbi i de madraserade vägarna inbjuder mig till större faser än jag någonsin har anat. Råttorna som de inte kan höra. Det är råttorna, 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 råttorna i muren.